Och då har vi alltså nu Mari. Hon kommer lite senare i listan här i sin Opel Amega. Clippingpointen och låg även bra till vid ingången till helikopterplattan. Bra linje. Helhetsflytet verkar bra. Ska vi se om han håller linjen här nu ut. Jajamensan. Höll han på att gå för långt men han släppte gasen i tid. Runda fint där borta. Håller sig innanför banan. Och en bra ingång till helikopterplattan. Ska vi se vad utgången är om han tangerar clipping pointen med vänsterskärmen. Så utanför kronan. Men klart innanför för den sista. Och där får han ett antal poäng spinnare för att han körde bra. Ja, det var rätt så hyfsat, Marek. Du hade ett antal clipping points som du klapp. För att vara Opel-förare så det är ovanligt bra. En bit ifrån första clipping pointen. Men den andra tog han och rätt hyfsat nära den tredje. Kör nu på säkerhet. Ska vi se hur det går till nu vid den clipping pointen. Och den här sista lär bra till. Man behöver ju inte klara alla clipping points på elimineringen nu, utan det är bättre att köra på säkerhet så jag inte tar någon kul. För då kostar det för mycket. Och det är alltså Marek Zorek i sin Opel Omega. Då kan vi skicka nästa bil. Starten klar. Och där åker flaggan. Martin Zorek. Opel Omega 3000. 204 hästkrafter. Ska ut och göra banan osäker. Pointen i mitten. Rätt så bra vid ingången också. Bra helhet inne på helikopterplattan. Häng ut den här oklara konerna. Jajamensan. Ingen stoppsladd där borta i vändningen nu. Nej. Fint. Går ut bakgrunden. Bra helhet. Får räta upp den lite grann och slå till bromsarna. Ska vi se på utgången. Och lägger i växel där och den närmar. Ja, det var bra. Det var nästan till. Kom inte in vid konen riktigt. Men gick bra i övrigt. För att rendera full frihet. Marek med sin Opel Omega 3000. Om alla pollarna är hemma i stallet så ska det vara 204 hästar. Men det är ju en Opel så där är nog inte alla med. Här rätar han upp den. Han klarar clipping pointen och även ingången tror jag. Ser väldigt väl ut. En duktig chaufför Martin. Kört folkrace i många år. Det säger jag i och för sig inte så mycket. Där stångas man ju bara. Han har känsla för detta. Utnyttjar bilens resurser. Som ni ser, mjukt och fint. Bra varv på motorn. Jajamensan. Ska vi se utgången. Ja. Ja. Bra körning.
missade clipping pointen vid konen, men var ända inne vid den sista här innan målgången. Så står på startlinjen. Några meter ifrån ingången till helikopterplattan. Utgången bra, lite närmare vindkonorna. Vi får flyt i det hela. Inget stopp. Det är din helikopterplattan. Bra uppställd för rät ut den lite innan svingen. Ska vi se hur utgången blir. Släng upp avtungen. Klart godkänt av Marek. Nu ska vi bara titta på vad bedömarna får ihop för poäng. Den flöt ut. Han hade hög kvar, men han klarar vändningen. Men han är på väg in. Jag tycker svenska flaggan den har fallit lite där på högerskärmen. Där bak. Ska vi se utgången? Och där lägger han den där. Det var väldigt närmare sista clipping pointen också, men missade kronan. Ja, det är bra.